I Photoshop finns en funktion som kallas för snabbmask. Snabbmasken använder man för att påverka utseendet på mar olika markeringar. Vi ska visa. Vi börjar med att göra en vanlig kvadratisk markering. Så här. Inget konstigt med det. Därefter så har vi snabbmasken längst ner i verktygspalettet, Ser ut som en fyrkant med en prickad rund ring inuti. Om vi klickar på den så kommer en del av bilden att bli röd och en del av bilden att bli vit. Det som är rött är det som inte är markerat. Det vita är det som är vår markering. För att påverka det här så kan man till exempel använda en helt vanlig pensel och måla. Den vita färgen som ni ser här gör att jag kan fylla ut och måla på. Om jag sedan vänder på färgerna Ta den svarta. Måla lite så här. Och det som är rött är det som inte blir markerat. Det som är vitt är det som blir markerat. Eh, när jag sedan går tillbaka och klickar bort min snabbmask så ser vi att markeringen har förändrat sig. Detta är väldigt användbart för att göra små justeringar på en redan färdig markering. Det är oftast lättare att använda snabbmask än att till exempel arbeta med lassot. För att du kan gå in och vända på färgerna och ångra om du skulle göra fel. Och sen gå tillbaka igen. Så Det är väldigt snabbt och enkelt att justera en markering. En liten bonusgrej. Om du dubbelklickar på reglaget för snabbmasken så får du upp en ruta med snabbmask alternativ. Här kan du till exempel välja vilken färg du vill ha på snabbmasken. Eller vilken genomskinlighet du vill ha på snabbmasken. Du kan även välja att det färgade området ska vara det som är markerat istället för tvärtom, så som det är i utgångsläget. När du är nöjd klickar på OK. Och glöm inte att klicka på snabbmasken igen för att ställa tillbaka den till utgångsläget. Glöm inte att gilla videon och ställ gärna frågor i kommentarerna.